Strand, även du med mobilen där som håller den stiga tjejen. Ja, precis. Det är vänster handen, den bredvid höger. Ja, men det har frun plötsligt, men han till höger hade inte koll på det. Du med snygga rocken, här har vi vänster hand. Sen tar vi upp höger hand. Och så höjer vi med musik. Vem har sagt att ni får ta ner vänster hand? Hallå!